Here we go. By the way, do you want more? If it comes from there, that's the problem. If anything comes from there. God morgon, jag är i Nairobi, i Nairobis nationalpark. Och jag har varit här nu hela morgonen tillsammans med Alice. Hey, som hey. Jag bor hemma hos. Hej, hej. Och Lazarus. Yes, hi. Och we saw a lot of animals. Yeah, we saw a lot of animals. I was shocked and I've lived here all my life. Vi såg zebror, gazeller. You don't know what I'm talking about. Gazelle. Right? Yeah, gazelle, yeah. And zebras. Ostrich. Yes. Ostrich, yeah. Rhino. Rhino was just yeah. Here. Yeah. Waterbuck, antelopes, and lions. We saw lions. Yeah, and we saw lions. We saw lion precis nu. How far is it? Like, how far is it? Like, it's like 2 minutes away. Yeah. So nu står vi här ute. Jag vet inte om det. Yeah, if we just stand here longer. They might just come. Men de var väldigt tråkiga, de chillade bara under ett träd. Och vi såg dem inte så jättebra. Men det var väldigt fantastiskt, jag har aldrig upplevt någonting sånt här förut. Kenya is amazing, I love Kenya. Arigato gozaimasu. Japanese. That's Japanese. Asante sana. Karibu sana, shukrana, karibu sana. Nu har jag blivit avsläppt i city och när jag landade här i Nairobi för några dagar sedan så blev jag positivt överraskad verkligen. För att jag kände ingen i Nairobi, jag kände inte Alice, jag kände inte Lazarus. Så jag visste inte vad som väntade och jag var inte helt säker på att jag skulle träffa någon heller. Men direkt när jag kom ut från flygplatsen så blev jag uppmött av min kära vän Monna. Jag sa här till Ole ska komma. Hej Ole! Hey! Wow, I really didn't expect that. You didn't expect that? No, I didn't expect that at all. You know, I've been traveling for like 45 hours. I haven't brushed my teeth. Och Monna, hon jobbar med exakt samma sak som jag gör, nämligen att resa jorden runt och rapportera goda, bra nyheter från hela världen verkligen. Så vi har rest runt nu som galningar och inte träffat varandra. Och jag visste faktiskt inte att hon skulle vara här i Nairobi. Så jag blev väldigt, väldigt glatt överraskad när jag hörde någon som ropade på mig. Jag tänkte, vad är det här liksom? För att jag var i ett främmande land. Så det var kul att träffa henne. Och det som är kul med att hon är i Nairobi just nu, precis som jag, det är att våra stories, våra nyhetsrapporteringar för KLM och Great News Stories, det kommer vara helt olika nyheter som vi kommer hitta. Jag är helt säker på att hon kommer hitta någonting som är väldigt grymt och väldigt bra. Och jag vet faktiskt inte vad hon ska göra, men det jag ska göra i alla fall, det är att rapportera min första nyhet härifrån. Och det är om ett bolag som heter Trine, som är ett av alla startupföretag. Jag ska träffa en tjej som heter Hanna nu som jobbar där. Och de jobbar med solenergi. Jag heter Hanna och vi startade i Göteborg för 3 år sedan och nu så finns vi här i Nairobi där vi hjälper entreprenörer att förse landsbygden med grön el, med solenergi. Det finns massvis med natur, jag är så imponerad av allt liv som finns här. Framförallt när vi åkte på savannen så såg vi liksom så många djur. Var 50 minuter så såg vi ett djur som levde i det vilda, vilket var jättehäftigt. Och här i stan så finns det också apor och vi såg babianer här på gatan. We saw baboons yeah, today. Yeah, we saw baboons, yeah. And you also had baboons in your school, right? Yeah, once. And even in your bed, you told me. Yes, like they'd come through the roof because like the room was near the forest. Yeah. So but it's still amazing that you have so much life here, right? It's so much nature. When they're on your bed, you don't find it interesting. No, okay, I get it. Just nu så bor jag hemma hos Alice som är helt amazing. You're amazing. Thank you. Yeah, I've caught up. Yeah. Wait, do you want to see something more amazing? Than you?
Yeah, do you want to see my puppies? Yes. So you're gonna be famous, all right? All right, so troop, no, we can't do this. You people, like, focus. Do not focus, apa? No, we're gonna appear on a YouTube channel, so you guys gotta be serious. Akuna kuchoma pizza. You're so cute. Oh yeah, so this is Tito, and this is Lulu. This is Min Fox. Min Fox is super fat. And this is Fluffy. Alice har också ett extremt stort intresse av Sydkorea. You speak some Korean, right? I do speak some Korean. Why do you speak Korean? Because I like Korean culture. And yeah. I want to go to Korea. Can you say something in Korean? Yeah. 사우지마세요. That was Korean. Oh. Yeah, don't fight. So they like fighting a lot, and they have really sharp teeth. So like they even injured me a few times. They're all about the eating and fighting life. Yeah. Plugga film. You're studying film? Yes. Yes. Så vi ska göra en liten kort film nu, tänkte vi. Right? We decided that the short film should be about couch surfing, meeting on couch surfing, but there's something really interesting about it. With a twist. Yeah, with a twist. Language twist. Vi ska byta ett språk igen. Jag vet inte. This is very unserious. Okay, let's write the script. Wait, we need to come up with something else, like... How's it going? I'm done. Is it possible to frame this building out? Okay, I'm filming. Out. What was I supposed to say? Yeah. Karibu sana kwetu. 3 hours later. It's a wrap. Tumemaliza. Kut. Kut. Finish. Finito. Nu är vi filmat klart. Det tog mer tid än väntat. How many hours did we spend on like trying to make this? I think we started at around 9:30. And now it's 9:30 or 9:10, 11:12, 1:30 in the morning. And your plane is leaving, and he's leaving the house at 4:30. I'm so tired, you're also so tired. That's very strange. Devo travlet at du commit. Thank you. Nice of you. Vi klarar med filminspelningen. Det var kul. God natt. By the way, do you want more? Nej, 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 nej!